Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om A Dry White Season, eller En Torr Vit Årstid som det heter på svenska. Detta är ett amerikanskt drama med Donald Sutherland i huvudrollen. Men förutom honom så har filmen en hel del kändisar i övriga roller. Så som Sex Mokai, Jürgen Prochnow, Susan Sarandon, Michael Gambon och Marlon Brando. Filmen handlar om Benjamin, en vit man i Sydafrika mitt under apartheiden. När hans trädgårdsmästars son blir gripen och misshandlad av polisen avfärdar Benjamin det bara som att han måste ha bråkat. Did you tell the court exactly what happened? What does he know about court? Before he knew it was all over. We need a good lawyer, Mr. Benny. It's too late for a lawyer, Gordon. There's nothing to be done now. You don't understand, Mr. Ben. I don't want him to have a police record. It will be there for the rest of his life. Such a minor matter. Let it go, Gordon. Yeah. Put that on his backside. And... I'm not worried about those wounds. I know they'll get better. It's the wounds here. These are the ones I worry about. När sonen blir mördad blir Benjamin mer och mer indragen och förstår hur blind han har varit. Marlon Brando spelar advokaten som försöker ställa polisen inför rätta. Brando har en liten roll, men han ger verkligen hjärnet. Han blev Oscars nominerad för sin insats. Klart välförtjänt. I have photographs here that I'm sure will make you rather proud of your special brown, sir. He tried to throw himself against the bars of his window. We had to restrain him. With clubs and whips, I assume. No, we used no clubs, no whips. Well, then how do you account for these lacerations, these crisscross lacerations across his front and back? He must have hit the bars when he tried to jump out of his window. He behaved like a wild animal. Regissören Eugène Polsy var den första kvinnliga fransk-karibiska regissören att regissera en stor Hollywoodfilm. Hon ska ha varit så passionerad över filmen att hon tog sig in i Sydafrika under täckmantel för att studera upproren. Det är en mycket gripande film. Ämnet är hemskt och för mig är det något jag bara läst om. Här ser man hemskheterna svart på vitt och man mår fysiskt dåligt av att se det. Men i mitt tycke är dock filmen aningen för lång och det fokuseras alldeles för mycket på Benjamins familj. Vilket i sig är naturligt, men jag önskar att jag fick se mer från kampen han ger sig in i. Att fokusera på hans familj gör att kampen hamnar i skymundan, och det är kampen som är filmens själ och hjärta. We're going to file a civil suit against the police. We. And who's we? Emily and me. Why this? For what? This wasn't your son who died, Ben. This wasn't your daughter. This was Gordon, the gardener. Oh, Jesus, Susan, this is not just about Gordon. This is about all of us. Oh, it's about all of them. Som helhet är det ett gripande drama om ett hemskt kapitel i mänsklighetens historia. Betyget blir en trea.